Kristoffer Nilsson, välkommen till Forshaga Media. Ja, tack så mycket. Och du är nyförvärv inför nästa säsong, ska vi säga, i fotbollen. Och du har tidigare spelat i Hammarö och dessförinnan så har du spelat i... Ja, Säffle FF var jag innan där. Och ursprungligen så kommer du ifrån... Bengtsfors. Ifrån Bengtsfors. Och hur känns det att börja spela i en klubb som Forshaga? Du är ändå några mil mellan Bengtsfors och Forshaga. Jo, men jag ser fram emot det. Absolut. Jag har hört mycket bra om föreningen, så att, det ska bli kul. Och du är ju också det allra första nyförvärvet som vi gör inför nästa säsong. Mm. Hur kändes det att få frågan? Ja, alltså det är ju alltid smickrande att få en fråga om man vill komma och spela någonstans. Sen så var det väl inte världens lättaste beslut i början. Men ju mer jag hörde om föreningen och vart föreningen vill gå någonstans, så desto mer övertygad blev jag. Var det någonting speciellt som gjorde att du fick ett intresse liksom för föreningen, eller var det någon speciell fråga eller speciellt ändamål, så att säga? Ja, det var ju främst det jag hörde om hur man vill satsa här ute. Hur man vill bygga laget. Och att man har förhoppningar på att liksom göra det så bra som möjligt nästa säsong. Forshaga är ju faktiskt det enda laget i hela serien som filmar sina matcher. Mm. Och det innebär naturligtvis att det finns en möjlighet att gå tillbaka och kolla lite på vad man själv har gjort och inte. Var det något som påverkade ditt val för just Forshaga, den möjligheten? Nej, det var det nog inte till att börja med, men det är klart att det är alltid skönt att ha allting dokumenterat så man kan gå tillbaka och titta på vad man gör fel och vad man har gjort bra som man kan ändra på till nästa match eller ta med sig till nästa match. Och om man tittar på våran serie då, division 4 som vi spelar i, om du jämför med tidigare klubbar då, som Säffle till exempel och även Bengtsfors, så det har några speciella förväntningar på just serien. Nej, alltså jag har ju spelat i den här fyran förut, så jag vet ju hur det fungerar, och jag har väl inga större förväntningar nu än vad jag hade första gången jag spelade den här serien. Jag vet vad det handlar om liksom. Och om man tittar lite grann på tabellplaceringarna där, då Forshaga gick ju lite kräftgång kan man ju säga i början av förra säsongen, och sen så vart det bättre och bättre mot slutet. Mm. Och det, om man får bara gissa lite grann eller sia, om ni skulle ha en kristallkula, vad tror du om nästa säsong? Jag hoppas ju, om allting går som det ska, att vi kan vara topp tre. Det är ju i alla fall min vilja, och att vi ska komma så högt upp som möjligt. Det är därför jag är här. Sen har vi ju en lång vinter som vi får tyvärr genomlida innan serien börjar. Men vi har ju försäsongsträningen så att säga då, och har kommit igång med. Är det någon träning som du kommer att vara aktiv och vara med på? Ja, det tycker jag är självklart. Ska man sikta på en topp 3-placering i division 4 i Värmland, så krävs det ett hårt arbete. Och försäsongen är en stor del av det. Och du håller på med lite andra idrotter också, förutom fotbollen? Ja. Mest gymträning just nu, gjort något boxningspass då och då liksom, håller igång. Så att det är fysiskt arbete och hårt arbete som gäller helt enkelt för att kunna komma vidare nästa säsong. Då får jag önska lycka till under försäsongen och tacka så mycket för intervjun. Tack så mycket.